Den här föreläsningen handlar om procentenheter. Målen för denna föreläsning är att förstå skillnaden mellan att ange en förändring i procentenheter och att ange en förändring i procent. Och att kunna ange förändringar i både procentenheter och procent. Det ska alltså handla om procentenheter. Eftersom det är ganska vanligt att man blandar ihop procent och procentenheter så börjar vi med att titta på i vilka situationer man stöter på procentenheter. Till att börja med kan vi fundera lite över namnet. Procentenhet. Det har alltså att göra med när vi använder cent på samma sätt som vi använder vanliga enheter. Som till exempel centimeter eller deciliter. Därför så stöter vi på procentenheter när någonting som vi redan mäter i procent förändras. Till exempel när räntan ökar från 4 till 5 procent. Vi kan då säga att skillnaden är en procentenhet och absolut inte 1%. Ett annat exempel är när vi läser i tidningen att arbetslösheten sjunker från 8 till 5 procent. Då kan vi säga att arbetslösheten har sjunkit med 3 procentenheter och alltså inte 3 procent. Och om ni till exempel hör på nyheterna att valdeltagandet har ökat från 80 till 88 procent så är det en ökning med 8 procentenheter. Låt oss också titta på när vi inte stöter på procentenheter. Vi stöter inte på procentenheter vid vanliga förändringar. Det vill säga sådana där vi inte redan från början mäter i procent. Som till exempel när Signes veckopeng ökar från 200 till 220 kronor. Detta är då en ökning med 20 kronor. Nu har jag pratat tillräckligt om när vi använder procentenheter. Nu kör vi direkt på ett exempel. Av 10 000 personer var vid ett tillfälle 4% arbetslösa. Ett år senare hade arbetslösheten stigit till 5%. Med hur många procent hade arbetslösheten stigit? Vi kan direkt börja med att konstatera att arbetslösheten har stigit med 1 procentenhet. Skillnaden mellan 4 och 5%. Detta är dock absolut inte detsamma som att arbetslösheten har stigit med 1%. För att tydliggöra varför arbetslösheten inte har stigit med 1% så kan vi börja med att räkna antalet arbetslösa i personer och inte i procent. Från början var det 4% som var arbetslösa. 4% av 10 000 får vi genom att ta 0,04 gånger 10 000. Detta ger oss att 400 personer var arbetslösa. Efter ett år hade arbetslösheten stigit till 5%. 5% av 10 000 får vi genom att ta 0,05 gånger 10 000. Vi får alltså 500 personer. Det vi räknar med nu är ju en förändring. Eftersom vi har en ökning från 400 arbetslösa till 500 arbetslösa. Då tar vi alltså skillnaden delat på det vi jämför med. Om du är osäker på den här biten så titta gärna på föreläsningen som heter Förändringar och jämförelser ännu en gång. Skillnaden i vårt fall är från 400 till 500 personer. Alltså 100 personer. Det vi jämför med är de arbetslösa från början. Allt 400 personer. Då får vi 100 delat på 400. Vilket blir 0,25 eller 25%. Vi kan alltså konstatera att arbetslösheten har ökat med 25%. Och inte 1% som man kanske kan bli lurad att tro när man ser att arbetslösheten har stigit från 4 till 5%. Nu ska jag visa hur man kan lösa uppgiften utan att först behöva vandra från procent till personer.
Det enda vi behöver göra är att plocka fram vår formel för förändring, det vill säga skillnaden delat på det vi jämför med. Skillnaden är ju från 4 till 5%, vilket blir 1. Det vi jämför med är arbetslösheten från början, alltså 4. Vi får därför 1 delat på 4, som blir 0,25 eller 25%. Precis som ovan alltså. Svar. Arbetslösheten har ökat med 25%. Titta in på matteboken.se för mer material om procentenheter. Här kommer föreläsningens mål ännu en gång så att ni kan stämma av så att ni har full koll på dem.